Hur förändrar lösningen sin färg om jag tillsätter silvernitratlösning? Och Här gäller det att kunna sin kemi. Vad är det som händer när jag tillsätter silvernitrat? Eh, ja, det är egentligen inte nitratet som är det intressanta utan det är faktiskt silverjonerna. Därför silver i eh, silvernitrat i jonform. Så jag har Ag+, plus, AQ kommer att vilja reagera med kloridjoner som finns i den här lösningen. Och bilda silverklorid som är ett fast ämne. Så det kommer alltså att bildas en fällning av silverklorid om jag tillsätter silvernitratlösning. Så det som påverkas här då det är att kloridjonerna kommer att försvinna. För silverjonerna är väldigt på de här kloridjonerna och finns det kloridjoner och jag tillsätter silverjoner så kommer de att reagera och bilda silverklorid. Så här kommer kloridjoner att försvinna. Jämvikten kommer att vilja motverka den här minskningen av kloridjoner så reaktionen kommer att gå till vänster. Alltså lösningen blir blåare.